Idag ska vi prata om hur man vallar sina skidor med klister. Och klister, det är inte bara temperaturen på termometern som bestämmer vilken valla du ska använda i spåret. Du måste veta hur snön, vilken karaktär snön har i det spåret som du ska åka i. Om det till exempel har regnat under flera dagar, låt säga som det är på OS nu, att det är plusgrader och att det sen bara helt plötsligt slår om och det blir minusgrader ute och snön fryser till och det blir is. Och det kanske är minus 5 grader men väldigt isiga spår. Då kan du omöjligt få fäste med den här burkvallan som vi vallade med förra gången. Utan då måste du ha en klistervalla som ger lite mer friktion och som kan fästa bättre i de isiga spåren. Så det är det vi ska göra idag. Valla med den här klistervallningen. Då gör man på samma sätt att man ruggar sina skidor. Och då nöjer vi oss med att rugga mellan de här sträcken som är det kortaste avståndet här som indikerar klistervallning på skidan. När vi har gjort det så skruvar man av burken på den här kladdiga klistertuben. Och så sätter man, jag brukar sätta sådana här fiskbensmönster på skidan. Trycker ut med 3 cm mellanrum kanske. Det är oftast väldigt kul att åka när det är klisterföre för man har oftast väldigt bra fäste och om det är isiga spår så har man ju fantastiskt bra glid också. Det brukar vara kul och det är ganska enkelt egentligen. Jag har satt på det här grundklistret, det blåa skarklistret. Och sen så kommer jag värma på det här och sen stryka ut på samma sätt som jag gjorde med burkvallan förra gången. Och det är lika viktigt här att man försöker få den här grundklistret att täcka hela skidan så att det klistret som man sen ska åka på inte halkar av skidan. Om det är riktigt slitande före, om man säger att det är riktigt isiga, eller man ska säga konstsnö, men ändå som det till exempel är i Vasaloppet. Konstsnö och kanske lite slitande snö som gör att det, om man ska åka långt så kan det här också vara en väldigt bra grund för burkvallning. Det vill säga, den här grunden lägger jag när jag åker Vasaloppet på sån här burkvalla. Och det är egentligen bara för att få ett ännu bättre fäste för den burkvallan jag lägger på. Men nu kör vi på klistervallning. Så nu har jag lagt på grunden. Och då ska den här skidan också kallna. Och det är jätteviktigt att det här skarklistret kallnar innan man lägger på vallan som man ska åka på. Så man ställer ut skidan en halvtimme eller så. Och så plockar vi in den sen när den har kallnat. Ja, det finns ju hur många klister som helst att välja på. För det mesta så brukar jag åka på ett universalklister. Det brukar ge hyfsat fäste. Men man får läsa lite grann på burkarna och se vad det står. Det här är frusen konig snö från +2 till -7. Och det är ett förhållande som egentligen råder idag skulle man kunna säga. Det är lite blött i luften och kanske till och med har regnat lite. Man kan ha den här lila och blanda det med ett ännu varmare klister för att få bäst fäste. Men som sagt, universal klister kan man testa med från början. Då lägger jag på det på samma sätt som det här grundklistret jag hade från början. Sen så drar jag ut det. Det här är ju lite mjukare så det här behöver man inte värma på. Det här kan man stryka ut med tummen. Så, klart. Nu har jag alltså vallat mina skidor med klistervallning. Och då har jag alltså börjat med ett grundklister, ett skarklister som ska vara ett hårt, ett grönt eller ett blått klister är det min favorit. Och därefter så brukar jag lägga ett universalklister
som går från väldigt breda förhållanden, från några minusgrader till flera plusgrader. Och det tycker jag är det kan räcka med de två klistertuberna i din vallalåda. Och det är, som ni ser, väldigt enkelt att lägga på, och ofta så blir det en väldigt trevlig skidåkning, bra fäste och bra glid helt enkelt.